Hej allihopa och välkomna till Gaminggrannar. Som ni hör på min röst är jag lite förkyld, men det hoppas ni kan stå ut med det. Nu har jag haft Wii U i 2 dagar och jag tänkte dela med mig lite av mina intryck. Och jag kan säga att den är bra, den är riktigt bra. Kontrollen är faktiskt riktigt skön att hålla i. Det är nästan så jag sitter och njuter varje gång jag håller i kontrollen. Och jag har ju 2 spel, Nintendo Land och New Super Mario Bros. U. Jag tänkte vi kunde kolla lite på New Super Mario Bros. U. Och det här spelet är liksom, du får precis där du vet att du får, om man säger så. Det är liksom, vad heter det? Det är alls samma spel som det tidigare, om man säger så. Det är ju, ska se om jag kan ta ett extra liv här också. Den här kan man, nej, jag missade. Jag hade kunnat hamstra ganska många extra liv här. Men, som jag sa, du vet vad du får när du skaffar det här spelet. Det är liksom, vad heter det? Det finns ju 2 New Super Mario Bros. Till DS. Och det finns ju, vad heter det? 3DS är det ju sista till. Och sen finns det ju även New Super Mario Bros. Till, vad heter det? Wii. Och det är typ samma sak. Och du kan såklart, du kan välja om du ska spela på kontrollen eller TVn. Vill du spela på kontrollen så är det bara att stänga av TVn och liksom. Och det är ju verkligen, ja, exakt samma. Det hoppar ju, det är jävligt bra synkat. Stämmer överens exakt faktiskt. Och jag föredrar väl TV:n, det känns väl roligare, men ibland sitter jag och kollar bara på den här. Jag växlar lite olika. Vi testade här för att se hur långt den här räckte. Och då gick jag ut bara i hallen här typ, så bröts det tyvärr. Så om du filmar där hemma typ ut i hallen där, så kommer jag typ några meter in där, så bröts det. Så den har inte så jättelång täckning. Jag kan ju tyvärr inte sitta i ett rum här borta och spela. Så det är lite synd. Det hade varit nice om det hade varit jättelång räckvidd på den här, men ja. Men ja, det räcker nog med Mario. Eller är det något du undrar om Mario? Nej, det är Mario. Ja, det är sådär liksom. Det är Mario verkligen. Jag kan nästan rekommendera faktiskt, om du ska ha bara något spel vid releasen, så kan nästan kanske rekommendera kanske hellre att du köper Zombie U eller någonting, för att ha någonting helt nytt. De här Mario-spelen har man ju spelat förut. Nu är det ju dock Mario i HD, så det är väl det. Det är väl det som är lite coolt. Men som sagt, ska du bara köpa ett spel så kan jag rekommendera att köpa något nytt kanske. Ska vi testa och byta spel? Vi kan visa menyerna lite här då. Nu hoppar vi till Wii U-menyn här. Vet du det? Själva menysystemet tycker jag är bra. Det jag kan tycka är lite jobbigt är faktiskt att det är lite som ni ser nu. Nu går jag till menyn här. Och det tar ju typ 15 sekunder att liksom bara avsluta ett spel och gå till menyn. Det går inte så jättesnabbt. Och sen ska jag tänka lite till. Och sen tänka lite till. Och där har ni min myra. Och det finns lite grejer man kan göra. Man har ju menyn just nu här och i gamepaden. Och det finns Netflix, det finns YouTube och ja, så där, och trycker vi på home-knappen här så kan vi hoppa till lite grejer och då kan vi välja, vi tar Nintendo eShop. Och så trycker man det, som ni ser, ja, det är väl lite hur kräser man det här, men som ni, man blir lite så här. Man skulle gärna vilja haft lite snabbare system faktiskt. Och så här kan jag visa hur den ser ut då. Det är ju, ja, det är som Virtual Console, du kan ladda ner lite spel och sådär här då. Det finns ju inte så jättemycket just nu. Ska vi se, tänka. Som sagt, det är väl lite det man tycker är synd med Nintendos maskin, att de är lite så här, inte så jättesnabba kanske. Jo, det finns lite coola spel, det är Mighty Switch Wars, för att vara något 2-dimensionellt plattformsspel, ser nice ut. Tror det finns till 3DS också. Lite indie-spel finns här liksom, så att de har satsat lite på det, det är skitkul faktiskt. Men nu tycker jag vi tar och drar igång Nintendo Land och kollar hur det ser ut. Ja, Nintendo Land! Spelet som är massa minispel i ett, kan man säga. Jag kan försöka säga att det är underbar musik i det här spelet. Nu är jag ju bara här. Underbar, så är det retro doftande musik. Som sagt, många minispel i det här spelet. Några multiplayer och några enskilda. Ska se, nu får vi kalibrera här också tydligen. Så. Vi har en liten hubbvärld här då, som ni ser här. Som man kan ha i 3D om man vill. Där man kan hoppa runt och man kan även få besöka en massa mis. Och något, jag kan, innan jag går in på någon minispel här, så kan jag nämna att det här spelet är fullt av achievements och collectibles, som man säger så.
Det känns som att man kommer att hålla på väldigt länge med det här spelet och samla på sig saker. Men vi kan väl kika in, vad är något spel du vill se, Emelie, eller? Nej. Nej, men då... Visa vad som helst. Då tar vi... Se om man kan få en snabb meny här också. Vi kan väl visa det här ninja-spelet då. Vad är det du körde i Nintendo SE? Ja, precis. Och det jag märkt med nästan de flesta spelen här är att... Det är typ en bana du kan välja, men den, vad ska man säga, eller ett spel. Och det spelet är ganska långt, men det blir ganska snabbt ganska svårt. Så fort du dör och ska spela vidare så får du liksom göra om samma del. Så då ska vi se här. Som sagt, det här var ju med i Nintendo SM också. Och det här, gamepaden behöver ju inte ha någon sensor bara eller något, den känner ju av ändå liksom. Men det är liksom kasta kaststjärnor. Du ser på skärmen här när jag slicear, när du filmar kontrollen här. Så liksom, så har jag kaststjärnan ligger här och liksom snurrar. Så kan jag kasta iväg den så här liksom. Och det är väldigt kul det här spelet. Det blir lite väldigt mycket svårare framåt några banor in. Och det är kul, det börjar ju ganska lätt så här. Och det gäller ju att hålla kombon här när man ska ha poäng, för att den slutar aldrig ticka. Och så fort du missar något så den avställer sig liksom. Men det är ett nice spel. Ska vi se så vi kan byta spel här då. Och pennan sitter ju här såklart här uppe. Det är ganska lätt tillgänglig. Vi tar lite solospelen här som jag är solo här just nu. Vi kan ta ett spel som jag tycker är ganska kul ändå. Ett F-Zero-spel. Och då hör ni musiken här att den är samma musik som F-Zero till Super Nintendo. Så det är kul, de har använt många gamla låtar. Det här spelet hade jag ju önskat att det hade varit ett äkta F-Zero om man satt typ så här med kontrollen och körde. Tyvärr är det kanske inte så, det går ganska långsamt och det går mer ut på att sladda. Man ser då, vad heter det? Du ser det uppifrån på banan här, så jag kan svänga så här. Medan du ser på tvn lite snett bakifrån. Så det gäller att kombinera då. När jag kollar här uppifrån så ser jag saker lite vad som kommer. Och ni ser jag svänger med hela kontrollen här så liksom... Så svänger den. Ja. Men det är, vet du, det är nästan roligare att kolla på tvn sen när man spelar. Men som sagt, man hade väl haft lite högre fart. Och lite... Ja. Men det här spelet också blir snabbare och snabbare och svårare och svårare. Sista delen är ganska svettig faktiskt. Ja, vi behöver inte spela så mycket mer så, men det är roligt ändå faktiskt. Så där då. Vi tar något spel till och visar, Emelie. Donkey Kong Crash Course visar vi ju när man ska sitta och rulla den här fram och tillbaka förra videobloggen. Och det tycker jag, det var det första spelet jag spelade faktiskt, och det tyckte jag var skitkul. Ska vi spela lite... De här, vi kanske kan visa det lite när vi spelar lite med Hiro här efter helgen. Men det är liksom, vad ska man säga... Multiplayer-spel där en håller i gamepaden och de andra, vad ska man säga, jag kan hjälpa mig förklara. Emily. Ja, men vilka är det då? Det är de här typ som vi spelar förut. Ja, det är ju de till höger om vi har spelat. Ja, precis. Ja. Det är en håller i den här och de andra fyra har varsin Wiimote. För vi har ju spelat competitive attractions, det är ju team attractions. Men Metroid-spelet är ganska coolt också, men det är också man ska helst vara fler. Men då använder du de andra Wiimotes. Ja, alltså alla de här sex här uppe så ska du gärna vara flera. Ja. Det är lite party-spel liksom. Precis. Och vi kan väl kolla lite på den där också. Balloon Trip. Nej, man kan säga det är Pac-Man-liknande spel, de här multiplayer-spelen. Där en ser hela banan och de andra ska jaga, typ. Köra och gömma, en variant av köra och gömma nästan. På dem. Det här då spelade vi lite igår, Emelie. Tyckte jag var kul. Det var också väldigt mycket svårare ju mer man spelar. Alla har väl kört... Jag ska se, har väl något... Här är det lite achievements. Ja, eller lite... Man kan samla klistermärken och såna här grejer. Och då liksom blåser man luft här på den här genom att dra... Så här, så ser man lite inzoomat här på skärmen. Men jag ser hela på tvn. Och en sak jag har märkt lite när jag har, när man sitter och spelar en del spel som är att du kollar här och sen där. Det är lite så här, vad ska jag säga, har man
Har man dålig syn på långt håll eller sådär, så kan det bli lite halvjobbigt att hålla på och kolla nära och sen långt ifrån. Så här. Och speciellt jag som har glasögon, kollar jag upp med ögonen så här, så kollar jag ju rakt in i min båge på glasögat. Så jag måste ju verkligen gå upp med hela huvudet. Det är väl lite sån här... Du kommer få nackproblem. Ja, det är inget problem så, men det är bara någonting man har tänkt på. Men det här är liksom, ja, sådana ballonger. Och nu ser det ganska lätt ut här då, men ju mer du kör sen så kommer det bli mycket svårare. Och samma sak här, kombon slutar aldrig att ticka här heller typ. Så du får mer och mer poäng, ju mer... Ja, så fort du missar en ballong så får du liksom straffar. Där liksom gick de upp till 3 poäng. Men liksom, det är varierande och roliga spel här, så att man har mycket att göra i Nintendo där. Och något som du gillar, Emily, det är ju det här. Kan jag visa dig det sista? Ja. Det sista vi gör här. Liksom, ju mer man spelar, ju mer mynt låser upp och ju mer grejer får du. Så då har man här det här tornet här, som man trycker på den där. Så har man här, nej det har vi sig inga mynt just nu, det var ju synd. Men då kan jag spelade nog slut på alla igår. Ja, det spelade slut på alla igår. Då kan man droppa mynt här och försöka fylla i alla de här blåa ska bli gula. Och när man har gjort det så ploppar det upp såna här, vet du det. Vi ser om vi hittar någon här. Ser du någon här? Nu ska vi se. Ja, där, ja, där uppe. Vi springer dit. Han springer inte så snabbt den här migubben. Där kan man låsa upp massa grejer. Då. Och här har vi någon... Statyer är det väl? Ja, statyer. Lite trophies typ eller något. Och sen kan man även, ja... Det finns någon, oj, det finns någon musikspelare också, ser vi kan. Mm. Då kan man spela lite låtar här om man vill. Ja, typ. Mm. Så att, ja, men överlag, jag är riktigt nöjd med min Wii U. Det spelet jag funderar på att köpa är väl Zombie U då. Jag har ju bara... Men jag tänkte kolla lite hur det ser ut hemma hos Andreas, för han köper ju sitt nu i helgen då. Och se om jag blir imponerad där. Men annars tyvärr så är det väl inget så här direkt storspel på gång. Det hade ju varit trevligt om typ kanske något Mario eller Zelda eller något hade. Alltså, inte Mario utan vet du, något Zelda eller något Metroid eller F-Zero eller Star Fox hade varit på gång. Men vi får låta att det kommer här ganska snar framtid. Men det var väl det, Emily? Ja, det var väl några som undrade hur konsolen lät, ja, också. Ja, den ja, låter väl inte så jättemycket, tänkte jag säga. Den surrar väl så mycket. Lite gör den. Nu hör vi kanske inte så mycket. Nej. Men lite större, men inte så att jag har stört på det liksom. Nu har svans iväg. Och det jag kan tycka är lite synd är att man inte kan ladda kontrollen genom en sladd från konsolen till kontrollen. Mm. Det hade varit lite smidigt, men du måste nu ha en strömuttag för att ladda den här. Och det var tydligen ingen optisk ljud ut då, utan ska du koppla den till en hemmabio så får du koppla via HDMI-sladden då till hemmabion och sen vidare till TV. Och det har jag gjort och det funkar bra. Men det verkar ju inte vara något direkt Dolby Surround, utan det är väl... Ja, jag är inte så inne på det med ljud, men det är väl hyfsat ljud i alla fall på min hemmabio. Ja, nu pallar inte min röst mycket mer. Så att tack för det allihopa. Säg bara till, fråga bara i videon här om det är något som ni undrar. Ha det bra! Peace! Psst.